Magharmoni total skapades för dig som kämpat med envisa magbesvär utan att hitta en lösning. Att ge en komplett helhetsbehandling baserad på de mest effektiva metoderna så du kan sköta på egen hand hemifrån i ditt egna tempo. Och som vägleder dig genom en tydlig plan, steg för steg, så att du slipper frustrationen av att gissa dig fram mellan alla motsägande tips och råd man får höra nu för tiden. Följ bara med, vecka för vecka, genom de 6 grundpelarna mot magbalans och få reda på allt om vilken mat att undvika och vilken att fokusera på för just dina besvär. Och tillsammans med smidiga matlistor och enkla men goda recept att följa. Hur du stärker och reparerar din matsmältning. Och effektiva metoder och rutiner för att minska stressen som kan förvärra magbesvär. De 4 stegen för att rensa ut skadlig svamp och parasiter i kroppen. Och hur du sedan balanserar de viktiga bakterierna i din tarm. Och slutligen hur du efter detta kan stödja tarmens läkning och hitta balans. Och i starten får du göra vårt stora hälsotest. Där du får en bild över din nuvarande hälsa och viktigaste områden att fokusera på. Sen kan du se dina resultat när du gör om testet i slutet. Det är enkelt att navigera genom kursen som lär sig ut via både text, video och smidiga checklistor. Och vi avslutar med att hitta en lagom nivå som känns hållbar för dig i längden. Och med hundratals andra deltagare i kursen får du stöd och gemenskap i vårt privata forum. Läs om andra situation eller få svar på dina egna frågor. Och du har såklart 30 dagars nöjdhetsgaranti. Så starta kursen mot en lugnare mage riskfritt idag.